Hej elever! Idag ska jag prata om det nya betygssystemet. Vad tycker ni om det? Jag tycker att det nya betygssystemet suger. För att man jobbar allt man kan och precis får man A, A, E lika med E. Då jobbar man för onödan. Håller alla ni med henne? Ja! För det ska bli ändring måste Skolverket och politikerna vända sig till skolministern. Ifall det blir en bra förändring gällande detta. 1. Bättre fokus. 2. Man tänker att man har en chans för att få bättre betyg. 3. Elevernas mående kan bli bättre. Lyssna på oss. Lyssna på vad vi tycker innan ni gör en ändring. Snälla, gör en ändring för vår framtid och andras. Detta är viktigt för oss.